Rögle plockade hem den första matchen i bästa av 7-serien mot Frölunda i kvartsfinalen. 4-0 blev det i Catena Arena igår. Men det gäller att leda om snabbt, för redan i eftermiddag väntar match 2 mot Frölunda. I år var en ganska fysisk batalj, och vi har kollat läget med backen Erland Lesson om hur han tyckte det var ute på isen. Hur ser du på det fysiska spelet i gårdagens match? Det var helt okej. Okay. Det är den första match som vi känner lite på varann, och det är intensivt där ute, så det var bra. Kul. Kommer att växa, känns det som, det här fysiska spelet. Är det mentalt överläge för Rögle i den matchen, tycker du? Ja, så som vi vinner första matchen så är det det. Men det är klart, det är sju matcher möjligt, så det, man blir bara mer och mer less på varann. Så det kan bara bli hetare. Men det gillar du, eller hur? Ja, det är kul. Det är därför man spelar. Det är kul. Till match 2 här, var det viktigt i spelet för att ta en 2-0-ledning? Fortsätta med det vi gjorde igår. Alltså bara enkla, snabba puckar. Få pucken ner på djupet bakom deras backar. Så de blir trötta, även om de kanske inte säger det själv. Men det är nyckeln, så vi kan jobba och mala ner dem bara. Rögle gjorde en stabil match mot Frölunda igår och släppte bara till 16 skott mot egna målet, och Kristoffer Rifalk får en enorm orka hålla emot även i eftermiddag. Matchen den ser ni på C-more, den börjar klockan 15.00 den här söndagen. Och ni följer såklart matchen även i våra sociala kanaler.